nu står vi här i Västerås där ju den här appen är väldigt tydligt placerad i Västerås. Den är ingen annanstans. Allting digitalt är ju överallt, det är det vi lär oss. Men den här är bara i Västerås. Och på det här skyltfönstret på Wikmanska gymnasiet så kommer appen liksom att ha som en liten information. Och det är liksom startpunkten eller informationspunkten för appen som sen rör sig ner Karlsgatan och Skrapantorget. Ladda ner Bella Runes portal som är en gratis app. Den finns både på App Store och på Google Play. För att kunna se en serie skulpturer som man ser genom kameravyn. Det som vi känner från Pokémon Go och andra saker. De här skulpturerna finns bara precis på de platserna. Precis som en vanlig skulptur skulle finnas på ett torg. Vad man kan säga om man tittar på kartan så är det 5 zoner egentligen. Men i varje zon så är det ett antal skulpturer. Och sen så sätter man helt enkelt igång genom att trycka på den lite småvibrerande gatstenen. När man har kommit till de här zonerna så vibrerar telefonen till. Då kommer upp lite information att man ska rikta kameran. Och då placerar man så att säga med sin kamera de här 3D-skulpturerna som är gjorda av digitaliserade element från gatorna i Västerås. Det är ju GPS-signaler som gör att den vet var den ska vara någonstans. Så här ser vi då till exempel betongsugger och planteringskärl eller askkoppar som finns här längs Karlsgatan. Jag heter Bella Rune och jag är konstnär, bildkonstnär. Jag jobbar med skulptur. Jag har en ganska elastisk praktik där jag kanske man kan säga mellan garn och appar. Och jag är också professor på Konstfack i Stockholm. Egentligen, man vet inte om det är början eller slutet på Karlsgatan, men den delen av Karlsgatan som är närmast stationen, där är de första skulpturerna som jag gjorde när jag började med det här. Och då var det som att gatstenen var det första elementet som jag så att säga plockade upp från gatan. Och det är ju också någonting som, här ser man måste akta sig för bilarna med kroppen. Och det är liksom det elementet som man också tänker på, allt från 68 i Paris eller i andra proteströrelser. Så kan det ju vara så att man använder gatstenarna eller tegelstenarna på olika sätt. Men här tog jag liksom upp dem och tog in dem i och började leka med dem som skulpturer då, i datorn. Den kanske är här bakom oss. Ja, här så står den. Där jag bara radade, det var nog den första jag gjorde, där jag bara radade upp gatstenarna till en hög pinne. På något sätt så, det kanske är någonting med det här enorma ASEA-tornet eller hur man nu kan säga att det heter. Och att få bygga någonting som är på ett sätt litet fast också har samma princip. Västerås har ju drivit mycket av den tekniska utvecklingen i Sverige. Hur ser konst ut i en sån teknologidriven stad? Den här tekniken som är här inne, den är ju högteknologisk. Och då på något sätt så vill jag knyta ihop det också med hur man konstruerar städer rent fysiskt. Jag vill liksom på något sätt få med den delen av Västerås in i konsten och in i skulpturerna. Det här är en privatägd gata, så att här får man egentligen inte ställa skulpturer från staden. Så det här är på ett sätt att kringgå det, eller kanske retas med det lite. Vad är det man får göra, vad är det man inte får göra?